Vad är det? Jag har en sak till dig. I Norrland. Det här är dina gamla hemtrakter. Du vet inte vad som händer här, eller hur? Polisen här uppe har jävlat med mig. Ni skyller allt på oss. Jag känner ingen här. Jag är inte här för att hjälpa någon. Jag är här för att ta reda på fakta. Här är Erik Bäckström från Rikskrim. Ja, det är kul att få träffa den sen. Vi behöver all hjälp vi kan få. Vi har kula. Alla som var i området hade ett vapen med samma kaliber ska kollas upp. Hur fan ska jag kunna se folk i ögonen om jag ska beslagta vapen? Om du inte kan se folk i ögonen och samtidigt göra ditt jobb så tycker jag ska fundera på att kliva åt sidan. Jag vet vad som hände. Du skulle sätta dit din egen bror. För mig är familjen helig. Den sviker man aldrig. Kliv åt sidan innan du kommer för nära dina personliga problem. Mina personliga problem har jag lagt bakom, men det här handlar fan inte om det. Vad fan är det du står och insinuerar? Du hörde vad jag sa. Kan ni lägga av nu? Säg att jag har fel. Säg vad fan som helst. Sanningen kryper alltid.